Kronprinsessan Victoria, som är först i successionsordningen, hade ett digert schema under nationaldagen. Dessutom hade hon tillsammans med familjen smygstartat nationaldagsfirandet redan före 6 juni. På hovets egna bilder kan vi nämligen se hur Victoria, prins Daniel, prinsessan Estelle och prins Oscar gjorde ett mycket speciellt besök före nationaldagen men med tydlig koppling till densamma. Eftersom det var i Strängnäs som Gustav Vasa krönts till kung för 500 år sedan, firade kungaparet delar av nationaldagen i den sörmländska staden söder om Mälaren. Men inför nationaldagen hade även Victoria med familj förlagt ett besök i trakterna, nämligen Mariefred. Inför årets nationaldag och 500-årsminnet av kungavalet i Strängnäs har kronprinsessfamiljen besökt Gripsholms slott, det kungliga slott som mer än något annat förknippas med Gustav Vasa, skriver hovet på sin hemsida. På bilder från tillfället kan man se hur kronprinsessfamiljen njuter av vyerna i de historiska miljöerna. På bilden nedan ser vi stora syster Estelle, tvåa i tronföljden, lägga armen om lillebror prins och Oscar på Gripsholms slott. I Sverige uppmärksammades nationaldagen förstås av landets största medier. Sveriges Television sände dessutom som vanligt från eftermiddagens nationaldagsfirande på Skansen där artister framträdde och kungen delade ut faner. På hedersplats, längst fram, satt kungafamiljen och riksdagens talman med hustru. Även internationella medier har riktat fokus mot Sverige på vår nationaldag. Brittiska tidningen Daily Mail har framförallt valt att uppmärksamma hur kronprinsessan Victoria och prinsessan Estelle respektive prins Daniel och Oscar matchade varandra under firandet. Mor och dotter matchade i de blå och gula färgerna i folkdräkten, Sverigedräkten. Denna består av en vit blus, blå kjol eller klänning och en gul överkjol i svenska flaggans färger, skriver Daily Mail i sin artikel och fortsätter. Medan prins Daniel och Oscar bar smarta marinblå kostymer komplett med matchande Safirblå slipsar,